Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog Assemblin OKQ8 Voxnäs-macken Karlstad Innebandy Arena Klubbhuset och Karlstads Energi. Ja, då kan ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sporteftermiddag sport här. Och vi har fått det nyaste och då pratar vi innebandy och vår innebandyexpert här, Alex Pogalski. Välkommen Alex! Tack så hemskt mycket! Vi, tittar, vi börjar tidigt här på det här året och pratar om slutet på det här förra säsongen. Här. Det var ju ett skogarvslag uppe i SSL för damer och ett herrlag i Karlstad som inte riktigt var där uppe och kände på det. Ja så är det ju. damer gjorde ju en fantastisk säsong och gick ju som en ångvält rätt igenom serien och även i kvalet får man säga att de körde över lagarna de mötte där också. Medan då Kastas herrlag dansade lite på linan, blev vi kvar i allsvenskan och åker ur så det är klart att det var två skilda världar men både, båda grejerna gick ju bra som tur var. Mm, sporten behöver de stora matcherna på slutet. Där, Absolut. På säsongen. Absolut, och det, jag tror även spelarna behöver dem också för att de ska spara dem till nästa säsong. Så att, eh, jag är väldigt glad att det gick bra, för man var lite orolig för det ett det att det skulle rasa ur och då hade det varit jobbigt att börja om. Man ja, var lite oro ett tag under säsongen att eh, man var rädd att man skulle gå en division neråt till. och, med, ner och, till där. och det hade ju varit... Eh, Nattsvart Ja, en katastrof. Tappade mycket kända spelare, bra spelare och byggde upp med lite nya unga killar och några fick dra ett tungt lass. Leda, ny ledarstab, så allting var ju egentligen nytt och man visste inte vart de stod men till slut så redde de ändå ut det och det var som sagt var, det var fruktansvärt skönt att de lyckades göra det. Mm, väldiga förstärkningar till Karlstads herrlag då, det, det börjar ju aviseras nästan direkt efter säsongen. Adam Kolling, Hemant Anton Westlund och förväntningarna skruvas upp direkt. Ja, det tycker jag. Som jag sa när vi pratade tidigare om magasin så tycker jag att Karlstad tror jag gjorde den bästa värmningskarusellen även när man räknar in SSL. Så att få får Anton Westlund, få Adam Kolling, få Ulim från Jönköping, får även Jasper Johansson från Skoga som ändå finns mycket rutin. Så att jag tycker nog att de gjorde den bästa värvningsproceduren av alla lag. Skogals damer då, är ju stort att skogal får upp ett lag i SSL. Men det blev en, det blev lite, kan vi säga lågbudget, man satsade på det man hade? Ja, de värvade egentligen ingenting utav klass, utan de fick en bra målvakt och det, det fick de ju absolut. Men för att, för att de skulle kunna ta det kriv och etablera sig så fattades det åtminstone tre, fyra spelare till som vi också nämnde då när vi pratade vid om detta i början. Men så här långt så tycker jag de har gjort ett bra. De jobbar på med det de har och det är en skön jargong där ute. Jag håller tummarna för dem att de ska klara sig kvar så att de får fortsätta bygga på detta. För det finns lite unga tjejer nere som kommer. De är en tjej som har slagit igenom riktigt bra hemma med Amanda Gottebo som är endast 16 år. Som jag tycker kanske har varit den bästa tillsammans med Tilda Flodell givetvis och Matilda Jansson. Men det är kul att se de här unga tjejerna att de tar chansen och skogarna har byggt på sitt eget material och det är all eloge för det. Mm. För det hösten här då, vi har ju tagit det i magasinet naturligtvis, men vi ska ta till här också. Eh, vi börjar med, med Karlstad herrar och sammanfattar, sammanfattar hösten. Ja, en fantastiskt bra start, de körde över allting i princip. Sen kom den en svacka med tre raka förluster och sen har de vänt tillbaka till vinster igen. Men... Jag tycker inte det. vi ska titta så mycket bara på resultat. Jag tycker man ska titta lite grann på hur ledarna agerar, hur föreningen agerar. Att de inte går tillbaka till samma fälla som de har gjort. Som jag var lite rädd för, som vi pratade om förra gången också. Att börja och köra för mycket på de här rutinerade killarna. Bygger inte ett lag för framtiden. Och jag tycker att de är lite på det hållet. Jag tycker ledarstaben måste skärpa till sig och våga satsa på de här egna killarna och bygga upp ett lite förtroende för dem att de är redo för nästa säsong också. Som jag sa så tycker jag det är för tidigt för dem att gå upp i år. Så jag tycker Karlstad så här långt, helt okej. Okay. Förväntningarna, det, det finns ju på dem och de kommer gå till slutspel. Men jag tycker att de måste börja tänka lite längre än vad näsan räcker. Mm, Karlstad SHL-damer då? Ja, jag tycker de har gjort det bra faktiskt måste jag säga. Och, med tanke på de här små poängförlusterna som de har fått i slutsekunderna så tycker jag annars att de har tagit de poängerna. De har tagit bonuspoäng på Täby hemma, Mora borta. som de har aldrig varit i bra närheten. Lag. Mycket bra lag, det är ju topp tre i Sverige. Så att eh, det är klart att det är fantastiskt bra. Och det finns kapacitet i Karlstads damer. De behöver komma över den där tröskeln bara, några spelare till. Så att de tror mycket, ännu mer på det. Och jag tror också det här mycket är den nya ledarstaben med Joakim Holmén i spetsen. som jag tror ändå de kör en helt annan stil i spel och de får mer direktiv. Jag tror det är mer, mer disciplinerat spel än vad det har varit tidigare och det tror jag är nyckeln till framgång. Skogadam då, vad säger du om deras höst? Ja, för, för, Jämfört med mig tycker jag att de har tagit mer poäng än vad jag trodde att de skulle göra. Så att, eh, jag, jag hoppas verkligen att de kan plocka in ett tiotal poäng till här och att de klarar sig kvar för jag tycker de spelar en sån rolig innebandy. Och det är ett skönt gäng också, mycket publik på matcherna. Så att, men det kommer vara kniven på strupen på slutet, det är jag lite rädd för. Några lag här som ligger där nere i botten tror jag inte kommer ligga kvar där. Så att det gäller att de hänger på och tar poäng mot rätt lag igen. Det är det det handlar om. Innebandyn generellt här då, om vi säger under höst till det här året? Har det fler spelar och det, det händer mycket och det är stort intresse? Ja, det tycker jag. Inför förra säsongen så var det ju nattsvart allting tycker jag. Det fanns inga profiler, ingenting. Inga lag som man trodde på men tittar man en krasst idag så tittar man i tabellägena så är det ändå rätt så positivt. Vi har två lag i ettan som ligger på kvalplats. Vi har Karlstad på kvalplats. Vi har damerna på rätt sida. så att Det är klart att innebandyn är i ett positivt skede definitivt. Och jag hoppas att även våren här efter efter nyår också att det ska kunna fortsätta med lite framgång och lite positivitet i det hela. Mm, det finns ju för, för yngre förmågor som har börjat spela innebandy och kanske inte intresserade. Det finns ju några S här då, i Karlstads eh, allsvenska lag och det finns det ju även i de här två damlagen. Det är ju utbildning och se större, eh, mer vana spelare spela också. Ja, ju mer vi, hög, höga divisioner vi spelar i med både här och dam desto mer lockar det till sig ungdomarna givetvis. För då får man, lite, man får ju lite idoler. Så det är bra vill jag också bli, det vill jag spela. Så det ena ger ju det andra. Så att Skulle vi ha bara damerna kanske i division 1 och även herrarna i division 1 ja, då, då, då försvinner ju suget för innebandy lite grann. Och, men så länge vi har dem på den här nivån som vi är så tror jag det kommer fortsätta att växa och det kommer alltid ha vilja vilja folk som vill dit upp. Jag vill också bli lika bra som han. Så är det. Man, tittar man på det tittar man på hockey så är man någon som lyckas, nu är det Duplantis i stavhoppet, då vill alla hoppa stav. Mm. Förra året var det, innan det var det i Holm i, i höjdhopp. Då vill alla bli bra i höjd. Så det, är det ena ger det andra. Så jag tror att så länge vi har profiler, höga divisioner, mycket folk på matcherna, då blir det mer sug efter mm. 2020 här då, det kanske ställer många som för en klubba i julklapp där, till jul här och börjar lira och sådär. Vad tänker du för 2020? Här då? Om, om du skulle vilja att uh, utfallet skulle vara, när man sammanfattar här Ja, rent krasst om jag fick bestämma själv hur det skulle vilja bli så skulle jag vilja ha att Karlstads herrar gick upp. skogans killar i herrlaget vinner division 1 och går upp i allsvenskan så vi får den här stegen allsvenskan SSL. Men sen, samtidigt som jag säger det så kanske jag pratar lite mot mig själv för jag tycker inte att Karlstads herrlag är redo för att spela SSL än. Om de inte börjar bygga hela våren nu med de här unga killarna. Skoghall har ju sagt tidigare att de måste skärpa till disciplinen och det här med att det blir lite mer seriositet i det. Annars har de ingenting i Allsvenskan att göra. Men rent hjärtmässigt sett så skulle jag vilja se båda lagen gå upp i en division för att det skulle höja statusen ännu mer i Värmlands innebandy, absolut. Jag tänker att om man har ett lag SSL alltså så behöver man, man nästan ha ett lag i Allsvenskan sen också så kanske några spelare kan gå emellan. Ja, man får, kan få igång ett samarbete. Någon är för bra kanske för allsvenskan. Vi skickar upp han till SSL. Den i SSL kanske lite, lite för dålig just nu. Han kanske var skadad eller förkyld. Exakt, du får en chans att bygga upp det och framförallt få det samarbete att man kan hoppa lite fram och tillbaka mellan föreningar för sin egen utveckling. Och mm. damsidan, de det tycker jag vi bara hoppas att båda två hänger kvar. Att de får fortsätta att tampas där. Mm. Banden, det är ju en enkel sport att börja spela. Det är klubba, det är skor och det kläder naturligtvis. Så att, mer borde ju börja egentligen. Ja, men jag tror det finns mer som skulle vilja börja men det, det är också någonting vi har pratat om. Det är för mycket, det finns för lite halvtider och framförallt alldeles för lite ledare. Du kan vara pappa och mamma i ett lag i en viss ålder men sen så måste det komma lite mer kunskap och kunnighet. Och den, där finns det inte ledare som räcker till idag. Så att jag tror vi skulle kunna ha åtminstone 250-300 killar till runt omkring i Karlstad som vi vill spela innebandy. Och jag och tjejer också givetvis. Så att jag tror att det skulle kunna växa ännu mer men det finns inte halvtider och det finns inte ledare till det. Halvtider är ju kanske svårt men ledare, det är också svårt att få fler? Ja det är det tar mycket tid de flesta ledarna i innebandy det finns inga pengar med där så alla gör det ideellt också så att man får förstå att folk har inte den tiden att lägga ner. Det tar mycket tid med jobb och allt annat givetvis. Syskon som ska tas hand om också så att det är svårt. Det är jättesvårt men jag tror det skulle kunna finnas ännu mer innebandyspelare om det fanns tillgängligt som både hallar och ledare. Mm, det är ju vinterns eh, fotboll i grann för du det, det har ju här i toppen här i några har du ju division 4 och 5 och så också då. Ja, vi har ju en, en liga som både är division 2, division 3 division 4 så att det är klart att tillsammans med hockeyn så är innebandyn en vintersport som är den största, absolut. Mm. Eh, Alex Pigratsky, lycka till under 2020, vår är tid. Tack så hemskt mycket. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på sociala medier, Facebook, Instagram och ni följer oss väl naturligtvis på vår platsida glimp.tv Och som jag sagt tidigare, hemma en fredagkväll, Idol eller Talang slut, slå på glimt.tv. Morgon, eh, ni, har inte varit, ni har varit ute kvällen före, eh, släng på glimt.tv ja, innan ni ser ett Melodikryss till exempel. Eller lyssna på ett Melodikryss. Ha en bra dag. Klimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog Assemblin OKQ8 Vaxnäs macken Karlstad Innebandy Arena Klubbhuset och Karlstads Energi.